Hej och varmt välkomna ska ni vara till Frihetsnytt. Mitt namn är som vanligt Viktor Eriksson. Lördagen den 4 mars klockan 2 till klockan 3 på eftermiddagen kommer det att äga rum en demonstration mot NATO i centrala Stockholm. Och med oss för att berätta om manifestationen har vi en av arrangörerna, nämligen professor Anders Rommelsjö. Varmt välkommen. Tack så mycket. Men innan vi går in på själva manifestationen, skulle du vilja berätta lite om dig själv? Vem är du, Anders? Jag är läkare, först distriktsläkare och sen de senaste 30 åren alkohol- och drogforskare. Och slutade då så att säga den akademiska karriären som professor, affilierad professor vid KI och professor i alkohol- och drogforskning vid Stockholms universitet. Jag har efter pensioneringen för dryga 10 år sedan engagerat mig väldigt mycket i fredsrörelsen och i opinionen mot globalisering och imperialism och driver också en blogg med ganska många följare. Den heter globalpolitics.se som håller mig sysselsatt några timmar varje dag. Mm. Den är väldigt informativ och alla som lyssnar på det här rekommenderas att själva gå in och ta del av de tankar och information som professor Rommelsjö delar med sig av. Varmt välkomna. Mm. Den här manifestationen nu som äger rum på lördag klockan 14-15 på Medborgarplatsen. Vill du beskriva vad det syfte är och vilka är det som arrangerar den? Arrangörer är nätverket Nej till NATO. Och det där tillkommer i maj genom ett initiativ från en av fredsorganisationerna, Svenska fredskommittén. Och det formerades grupper på flera håll i landet med varierande aktivitet. Vi i Stockholm har haft manifestationer varje vecka, delat ut flygblad i olika förorter, hållit appelltal och så vidare. Och både individer och ett antal föreningar har anslutit sig till manifestationen. Vi vill ha med så många personer som möjligt och så många föreningar som möjligt. Och ser också att Frihetsnytt glädjande nog är intresserad av detta och kommer att delta. Helt kort en annan sak här. Vi fokuserar här på ett par paroller om jag får nämna det. Ja till alliansfrihet, nej till svensk NATO-medlemskap. Det är den ena. Den andra är skriv under FNs kärnvapenförbud, nej till kärnvapen. Det har över 60 stater redan gjort så att det blev lag i FN-systemet i januari förra året. Men Sverige har inte skrivit på trots sin historia av kärnvapen motstånd dessvärre. Det här en annan sak. Vi har ett antal talare, vi har musik, vi har upp en poet som läser upp en dikt i den här frågan. Jo, en sak är att vi banderoller och såna och plakat ska handla inom de här två parollernas område. Jag menar, vi kommer inte att gilla paroller gällande Rojava eller PKK eller andra frågor där det finns olika uppfattningar bland motståndare nej till mat. Det är onödigt att splittra sig i andra frågor. Enighet kring huvudfrågorna vill vi ha. Svenska bok- och mediemässan är Sveriges största och viktigaste forum för en fri och ocensurerad debatt. Bokmässan har också en egen tidning som kallas Frihetsnytt. Och den tycker jag att du ska prenumerera på till det facila priset av 45 kronor per månad. Prenumerera nu! Ni vill undvika att fokuset skiftar och att frågan handlar istället om vilka det är som deltar snarare än på själva frågan som lyfts. Just det. Ja. Varför ska man delta på den här manifestationen? Det är därför att NATO-medlemskap som har felaktigt presenterats för oss innebär ökad risk för krig mot och från Sverige och minskad självständighet.
Och då måste man ha klart för sig att, och det vet vi alla, NATO har presenterats som en fredsorganisation. Men i själva verket har NATO utmärkt sig som en krigsorganisation i USAs intresse. Man bombade Serbien under 11 veckor 1999 där några tusen människor dog och en stor del av infrastrukturen förstörde. Det var ett krig mot Libyen 2011 under falska premisser. Det var ju så att Libyen ville allt för självständigt gå fram och ha ett alternativ till dollarn. Och man har ju verkat under 20 år i Afghanistan. Och det är ju... Så det går lugnt att man kan lugnt konstatera att det är en krigsorganisation. Man har en enda gång ingripit på basis av den här paragraf 5 för att hjälpa stater. När man ställde upp bakom USAs angrepp mot Afghanistan i oktober 2011, och det visade sig delvis felaktiga premisser. Och blir man medlem här så är man då blir Sverige en av 30 stater. Det visar sig redan nu att det innebär minskad självständighet när det gäller militären. Till exempel det har alldeles tydligt sagts att NATO förväntar sig att Sverige engagerar sig militärt i Arktis. Ökad uppmärksamhet i de baltiska staterna, vilket då är ÖB. Säkerligen försvarsministern ställer upp på. Men det innebär ju att man drar undan resurser för ett försvar av Sverige. Och så innebär det ju också att risk för att kärnvapen stationeras i Sverige och för militära baser. Vilket i sin tur ökar risken för att Sverige blir ett mål vid en upptrappad konflikt och i värsta fall ett krig där ju Ryssland är NATOs huvudmotståndare. Det är ju NATO som kämpar mot Ryssland i Ukraina nu. Kanske var ett långt svar. Nej, men det var ett väldigt bra utförligt svar, och det är därför som du ska förklara varför man ska gå med i den här manifestationen. Men... Ja, ju fler som går med, naturligtvis desto bättre. Ja. Vi kan inte förvänta oss någon större massmedia bevakning precis. Vi har inför manifestationen, liksom vi tidigare tillfälle, skickat ut information om den till etablerad press som vi tidigare tillfällen låtit bli att rapportera om det hela, med något undantag. Ja, men alla oavsett åsikter och så är välkomna att delta. Absolut, alla är välkomna att delta oberoende av åsikter i andra politiska frågor. Ju fler desto bättre. Ja, det är ju, manifestationen är ju som sådan politiskt obunden, men den har ändå en viss vänsterprägel om man tittar på talarna, med representanter från Revolutionär Kommunistisk Ungdom och Black Lives Matter. Det här är ju en fråga som du så riktigt påtalar som berör hela befolkningen, även sådana med personer med högeråsikter och nationalister. Skulle även sådana vara välkomna att tala? Ja, absolut. Och det kan man säga, den begränsningen, en viss svaghet i nuläget att det är som du beskriver. Å andra sidan finns ju bland talarna bland annat professor Sven Britton, känd socialdemokrat, Tro och Solidaritet, som varit ersättare i riksdagen för Socialdemokraterna och som modigt vågar gå ut med sin åsikt i den här frågan. Men jag vill betona att NATO-motståndare från, så att säga, som känner en annan politisk samhörighet, moderater, liberaler, centerpartister eller politiskt så att säga obundna, är också välkomna. Det vore befängt alltså att utestänga några så länge man håller sig till parollerna här. Ja. Och små varianter av dessa förstås. Man behöver ju inte ha en paroll som är exakt ordagrant. Men man tar inte upp helt andra frågor. Det slår inte bara ett slag mot NATO-medlemskapet utan också ett slag för yttrandefriheten. Att alla får ha möjlighet att komma till tals på det här sättet. Det tycker vi är väldigt viktigt. Alltså, det antogs ju i november i riksdagen en lag
som den så kallade spionerilagen, som kända företrädare för våra stora medier invände mot, då det ju kan leda till självcensur. Det skulle nämligen kunna vara straffbart att informera om andra staters, så att säga, politik på ett sådant sätt att det skulle kunna försämra Sveriges relation till dem. Så väldigt diffust, väldigt luddigt och väldigt oroande. Ja, om vi tittar på den senaste utvecklingen med framförallt Turkiet. Att om Sverige nu går med i NATO, alltså om det kommer finnas risker inte bara militärt utan inrikespolitiskt, att vi kommer att inskränka vår egen yttrandefrihet grundlagsskyddad för att blidka Turkiet och att inga yttringar som kan reta upp Erdogan kommer tillåtas? Ja, det ser vi väl redan nu exempel på med den här svängningen när det gäller koranbränningen exempelvis. Och det lär kunna ske också inom andra områden dessvärre. Ja, den här nya terrorlagstiftningen som är på väg till exempel, som antagligen kommer att användas mot vissa prokurdiska grupper eller också vissa nationalistiska grupper och alla andra som på olika sätt motsätter sig NATO eller som har ett horn i sidan till Erdogan. Precis, den är ju väldigt anpassad för att öka sannolikheten för att Sverige blir medlem. Det är ju ett steg verkligen bort från yttrandefrihet som varit tämligen stark i Sverige. Mm. Om man ska... Och jag menar, det finns ju flera andra områden där yttrandefriheten har naggats. Vi tänker på hur Assange har behandlats, men det är en fråga i sig som vi inte... Det är ett helt kapitel och en hel diskussion i sig. Diskuterar just nu. Precis. Men det här manifestationen är ju en del i motståndet, eller alltså lyfta frågan om motståndet mot NATO. Hur lyfter ni detta på andra sätt utöver just manifestationerna? Ja, dels då så är vi ute i Stockholm och på andra håll regelbundet. Delar ut flygblad och har appellmöten. Vi planerar också att samla kraft för en manifestation mot den stora övningen Aurora 23. Vi försöker vidare på olika sätt komma in på massmedia, Ring P1 och insändare och så vidare, vilket har varit svårt. Tidigare så var det lättare att komma in med, så att säga, andra uppgiften är att det blir etablissemangets, men vår erfarenhet är att det är svårt. Sen tror jag att vi bör anstränga oss mer att söka aktivt NATO-motståndare i andra politiska läger och med annan partitillhörighet, något som vi nyss berörde ju. Precis, det berör ju mer än bara en specifik politisk åskådning eller parti. Absolut. Det är alla svenskars trygghet det handlar om. Det är fred i Sverige och det berör ju alla svenskar i princip. Även om det har ju varit en sån, ja, det är redan en sån osaklig rapportering här om NATO och så. Och om hot ifrån Ryssland, det är ingen som har riktigt kunnat, tycker jag, presentera på vilket sätt Ryssland skulle hota Sverige. Ryssland har angripit Ukraina folkrättsstridigt utgående från för att man kände sig hotad bland annat genom NATOs väldiga utvidgning längs Rysslands gränser och anhopning av mer aggressiva vapen. Så utan att vilja gå in för mycket på det i den här intervjun så kan man ju konstatera att NATOs Rysslands politik är en viktig bakomliggande orsak till Rysslands de facto folkrättsvidriga angrepp 24 februari förra året.
Ni samlar väl in, har vi namninsamlingar också mot NATO, har jag för mig? Nej, inte nu. Vi har diskuterat den frågan alltså. Men det tar väldigt mycket arbete för att få in namn. Och det skulle nog behövas flera hundratusen namn för att det ska ha någon betydelse. Då är det bättre att använda våra tämligen begränsade personresurser, att vara ute och prata med folk, dela ut flygblad och så. Vi tror att vi når många fler på det sättet, och så att säga samma tidsrymd. Det är mer effektivt, så har man, och vi, de flesta av oss, resonerat. Det har varit namninsamling i den här frågan i korthet mot värdlandsavtalet 2016, 41 000 namn. Det var ju en stor majoritet av befolkningen och majoritet av alla politiska partier som var mot detta avtal som riksdagen ändå tog, och vilket innebär att NATO och även USA mer för att operera i Sverige. Och NATO-övningar har ju funnits i norra Sverige sedan många år. Mm. Vi ska ta och börja runda av den här intervjun. Men jag tänker att du ska få, har du några avslutande ord som du vill rikta till våra tittare? Ja, kom och lyssna och delta i manifestationen på lördag för det första. För det andra, läs om den här frågan till exempel, ja, ni kan läsa på min sajt globalpolitics.se, det finns också alliansfriheten.se. Det finns en hemsida nu, nätverket mot NATO. Tänk kritiskt. Vad skulle Sverige vinna på att minska sin militära självständighet och utsätta sig för ökad risk för krig? Ja, det är några av de tankar som jag vill att lyssnarna reflekterar över. Och vill ni fördjupa er i de tankarna så kan ni alltid komma fram till professor Anders Rommelsjö på manifestationen, om inte jag är helt ute. Det finns många, det finns flera andra som är minst lika kunniga som jag i den här frågan. Men varmt välkomna. Ja. Nu har ni sett hur jag ser ut. Nu på lördag klockan 14-15 på Medborgarplatsen. Äger manifestationen nej till NATO, ja till alliansfrihet. Det var väl parollen? Ja, det är det. Det är det. Helt rätt. Mm. Så jag hoppas att så många som möjligt av er har möjlighet att delta. Och vi kommer få anledning att återkomma förhoppningsvis både om själva manifestationen men också frågan om NATO-motståndet. Så jag vill rikta ett stort tack till dig, professor Anders Rommelsjö, för att du deltog med oss idag. Hjälp oss att granska finanseliten och hitta lösningarna på Sveriges problem genom att läsa våra artiklar på frihetsnytt.se eller donera en gåva via Swish på 123-519-6373. Tack för ditt stöd!